Hei Ilka, og velkommen tilbake i studio. Takk så mye. Dette er fortsettelsen på en video vi spilte inn for 2 år siden, som du forhåpentligvis har sett rett over denne filmen i en av MOOC-kursene på Høgskolen i Østfold. Filmen skal være en videre dine tanker 2 år senere i forhold til profesjonsfaglig digital kompetanse. I 2 år nå har du vært prosjektleder for et stort prosjekt som skal øke bevisstheten rundt profesjonsfaglig digital kompetanse hos lærere på Høgskolen i Østfold. Har du forandret noe oppfatning personlig av hva profesjonsfaglig digital kompetanse er nå, desember 2019 kontra desember 2017? Jeg trodde først at jeg hadde det. Men vi så ikke precis filmen ovan och jag blev överraskad att jag egentligen inte har ändrat uppfattningen så pass mycket. Men jag tänker att jag idag lägger ännu mer vikt på att vi som lärare måste lägga till rätta för att designa lärprocesser så att elever blir digitalt kompetenta. Så att de när de kommer ut i livet kan delta aktivt, kreativt, trygg i det digitala samhället vi har idag. Nu har vi jobbat med disse lärarna i 2 år. Vad syns du har fått det speciellt gott i förhåll till att få disse lärarna att tänka på sig själv som professionsfaglig digital kompetente? Helt övergripande skulle vilja säga att det här var en resa, en bevisstgöringsprocess för alla. Vi har haft många goda diskussioner och har blivit mer bevisst om den digitala dimensionen vi har i samhället och i skolan och att vi måste lägga mer vikt på det i vår undervisning som modeller men också explicit. Jag hörte en tillbakemelding från en av dina deltagare här om dagen på en evalueringsmöte och hon syns sa det på en väldigt fin måte att i de 2 första åren av projektet så har du liksom sett på dere IKT-pedagogene som de som var profesjonsfaglig digitalt kompetente. Og at det hadde vært en modningsreise for henne, cirka 2 år nå inn i prosjektet, så begynte hun å omtale seg selv som profesjonsfaglig digitalt kompetent. Føler du først og fremst at du har vært på en reise sammen? Ja, det var det som jeg også sa i bøyen av denne videoen, at ja, jeg skjønner det var en reise. Det er en modningsprosess. Det händer inte över natt att man blir digitalt kompetent eller professionsfaglig digitalt kompetent. Vi har ju å ena sidan tittat på olika programvaror, hur de kan användas i undervisning. Alltså, så den här verktygkassan, hur kan jag pedagogiskt didaktiskt använda digitala fortellingar, filmredigering i min undervisning. Och så har vi också gått steget vidare, vad innebär det egentligen? Jag hade en kollega som kom för några veckor sedan och frågade. Ja, Ilka, nu har jag använt digitala fortellingar i mina naturfagslektioner. Har mina elever lärt mer nu? Och det enda jag kunde svara det var, ja, jag vet inte om de har lärt mer i faget. Jag använder en annan sorts redovisningsform. Jag har gett dem andra möjligheter att kunna uttrycka sig, att kunna vara multimodal. Det är det ena. Det är verktygskassan, digital fortelling som metode, också för variationens skull. Men du har ju också lärt eleverna, eller har hjälpt dem att utveckla sina digitala färdigheter och sin digital kompetens. De har lärt att redigera film, de har förstått hur man kan sätta ihop saker, hur man kan påverka verkligheten. Alltså när jag tänkte ta steget vidare nu till elever, så lär de sig också att man kan påverka verkligheten, att en film inte återspeglar verkligheten, men man kan manipulera den. Och hur man då också själv kan bli manipulerad. Så man blir mer kritisk. Sen har de behövt tänka på upphovsrätt. Man inte bara kan ta alla bilder. Att man behöver spöra, att i alla fall om man vill republicera. Att man måste ha ett förhållningssätt till det. Beroende på vilka sorts förtällningar de har lagat så behövde de också tänka på personvän. Så alla de här aspekterna kom in också. Så de har jobbat med sin egen digital kompetens genom att du använder digitala förändringar. Så det är inte bara bidrag till faget, men också till färdigheter.
Ofte når vi IKT-pedagoger snakker sammen om lærere, så vi ofte litt fortvilet. Det skjer alt for lite, det ikke progresjon og så videre. Hva tenker du, har det vært en utvikling på disse lærerne som du har vært leder for i løpet av disse to årene? Ja, det tycker jag. Alltså om jag bara tänker dina färdighetsnivån, när vi började projektet så hade vi ju workshops där vi pratade om sjutjänster, förklarade vad OneDrive är. Idag har vi många kollegor som faktiskt jobbar i Teams, aktivt delar dokument. Vi har kollegor som använder delade PowerPoints i sin undervisning så att studenter kan samskriva, så det har skett en del här. Tror du de ser på sig själv nu? Det store flertallet som profesjonsfaglig digital kompetente, eller tenker de fremdeles at det vi IKT-pedagogene som det? Jeg vet ikke. Jeg tenker at de selv ser at de på vei. At bli mer kompetente, at bli mer profesjonsfaglig kompetente. Så på en måte så har du fått en god del sånne delseire på veien med disse kollegaene. Det at, å tro at vi i mål nå, det tolker jeg det som om at vi ikke vi på en reise. Vi er på en resa, men vi har kommet en bra bit på veien. Altså, bare den her medvetenheten og den her bevisstgjøringsprosessen som vi har vært igjennom, det tenker jeg en bra bit på veien. Og at kollegaene har skapat og testet ut at undervise med teknologi, de er veldig kritiske i vissa fall, hvilket er bra. För de reflekterar tillsammans i vilken grad det här bidrar till läring eller om det bara bidrar till att utveckla elevers digitala färdigheter. Hur man bör värdera olika programvaror eller digitala läromedel. Så jag tänker vi i alla fall satt den digitala dimensionen av skolan och samhället på kartan. Och vi, alltså det händer att vi kan komma till lunchen och så sitter kollegorna där och diskuterar fake news och så vidare. Så det tänker jag helt fantastiskt. Så det vill jag säga att många av samtalen i lunchen de siste året har varit väldigt mycket knyttet till digitala problemställningar. Ja. Och det tänker jag faktiskt är en, alltså till grunden till det är att vi har satsat på en kollektiv kompetenshöjning. Det är inte bara några personer hos oss som har jobbat med digital kompetens och de resurserna som vi har skapat och har deltagit på våra diskussionsmöten och samlingar, men alla. Och det gör att alla är med i båten, att alla vet vad man snackar om. Så vi har haft någon delsägare på väg till dit vi är, men vi är inte helt i mål ännu. Journey before destination. Men alt kan jo ikke ha vært rosenrødt i denne reisen her. Det nekter jeg på en måte å tro. Hva har vært de største utfordringene i denne seilasen? Tid. Altså, even om våre kolleger har fått avsatt tid i sine arbeidsplaner, så altså, det gjelder å prioritere det arbeidet også. Og det finnes alltid annet å gjøre. Saker som brenner, som måste løses nu. Och det oavsett om man har 50 timmar eller 70 timmar eller 100 timmar, så man kan ju alltid jobba mer också. Och sen är också alla på olika nivåer. Vi har kollegor som startade på en rätt så hög digital nivå. Vi hade några som inte hade någon aning om vad en OneDrive är. Så beroende på vad startnivån är, så behöver man också mer tid för att faktiskt sätta sig in i allt. Hur har du mött detta på vägen för att differentiera? Vi har lagt ribban på olika nivåer. Så när vi såg att det är personer som sliter, som måste komma igång, som behöver mycket hjälp, så har vi tagit en diskussion och vi skulle säga, men du lägger ribban här. Ta det i små steg. Och så har vi framförallt sett till att det fanns stöd tillgängligt, tekniskt stöd och pedagogiskt stöd. Så vi har ställt upp hela tiden. Många av våra studenter är ju de som är IKT-ansvariga på sina skolor eller ska ut och bli det. Hvilke råd har du å gi de i forhold til å få kollegene på sin skole til å føle seg profesjonsfaglig digitalt kompetente? Jeg tenker det er viktig at det er en kollektiv prosess. Altså når ni jobber med era kolleger, se til at de tillsammans kan diskutere, gi utrymme til det. Låt dem teste ut tillsammans, låt dem teste ut undervisningen, diskutere og skapa en atmosfär där det också är okej att saker och ting går fel.
Det händer. Alltså tekniken fungerar inte, eller att idéer man haft helt enkelt inte blir lika bra i verkligheten tillsammans med elever. Men det är okej. Okay. Och så får man diskutera vad som fungerade, vad som inte fungerade. Och så tänker det också viktigt att det finns stöd tillgänglig. Det innebär inte att alla behöver det, men där och då när man känner oj, nu behöver jag någon teknisk stötte eller vill gärna diskutera någonting, så är det viktigt att det finns en person som man kan gå till. Det tror jag var det viktigaste. Lycka till!